Det är dags för lopp 9, dubbelkuppen. Försök 2 i meeting 6. Tryckna alltså 3 ekipage. 9 bakom startbilens vingar. DD2, V646, V44, V3ans inledande. Här kommer lopp 9. Och de har 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Saltefannen snabbstartar invändigt. Trollbackens otur. Jag har haft galopp för Klackvidar. Vi har till ledningen Saltefannen. Trollbackens otur höll upp innerspåret. Backar ner där bakom gör Saltefannen. Kommer ner. Där finns också nummer 2 Nova Tabak. Vi har i andra spår även nummer 7 Gullviva. I spåren på väg framåt Månodin AM. Där finns också i ett andra spår längre ner nummer 11 Lillmodde som redan nu ser ut att vara på väg i tredje. När vi nu går ut kommer upp till 500 meter. Trollbackens otur kommer dit, öppnar halvarvet på 1.25,3. Lillmodde tuffar på i tredje på väg framåt ledande Trollbackens otur. Vi har Månodin AM första häst i andra spår i rygg på ledaren Saltefanden. Där finns också Gullviva invändigt Nova Tabak. Där har vi också med Kläppest avslutare gör 9 och Färsta Ted. Där är en lucka till Klackvidar. När vi nu strax har de ut på den sista borta långsidan. Trollbackens otur, Månodin AM hängandes där ute i spåren. Fortfarande Lillmodde. Andra utvändigt där sitter Gullviva, rygg på ledaren Saltefanden. Tredje invändigt Nova Tabak. Vi har där också Kläppest som nu går ut i tredje spår. Färsta Ted vill också vara med. 1000 meter där verkar vi på 1.25,3. Det är ett väl samlat fält som nu ska in i slutböjen. Trollbackens otur har på utsidan. Månodin AM. Lillmodde fortfarande kvar i tredje. Var det rygg på ledaren. Instängt läge. Saltefanden mellan hästar Gullviva. Nova Tabak, Kläppest, Färsta Ted. Det är de som nu har 400 meter till mål. På väg fram i fjärde. Då kommer Kläppest. Drar med sig Färsta Ted. Försöker galopp för Lillmodde. När vi nu har de med 300 meter kvar. Trollbackens otur. Hårt ansatt på utsidan. Månodin AM. Kläppest kommer långt ut i banan. Så även Gullviva som har fått fritt. När vi nu har de 150 meter. Månodin AM har kopplat greppet. Saltefanden letar lucka där bakom. Månodin AM. Gullviva Kläppest med snabba steg långt ut i banan. Linda i Selström har en längd till godo. Vinner med nummer 8. Månodin AM före 1 och 7. 1.25,5. Vad trevligt det är ikväll i vinnarcirkeln med tjejer som kommer hälsa på. Vi ställer upp det där Linda och första årsegen. Ja, första segern på flera år tror jag. Är det så? Ja, det var 1,5 år sedan sist tror jag. Men du kör ju kanske inte så mycket som du och rider heller numera som du var för 10-12 år sedan. Nej, det gör jag inte. Jag har lite hästar och, men det är kul att köra de egna. Jag förstår det och så har man ju barn och de måste ta sin tid. Så är det absolut. Och jag berättar här att Leif Jonsson, Hulte Leif då. Han varnade mig för den här för några månader sedan. Och sen har du bara varit småstrul hit och dit. Du har fått kört snällt. Och så kör du utvändigt. Ja, men jag tänkte att nu har han haft form längre. Så att det är dags att köra. Hur kändes det in mot upploppet då? Ja, men alltså han tog faktiskt i sista sväng och det kändes jättebra. Ja, en häst som du gillar skarpt förstår jag. Ja, världens finaste häst. Och stort grattis till Rune och ägaren. Ja, det ska du absolut ha. Vad har, vilka hästar har du med i träning då? Ja, nu är det stressigt för att jag ska defilera. Lokat. Lokat. Lycka till. Tack så mycket.